Helena. Ja. Processstöd som nu har nämnts från scenen och som du har arbetat med under nästan ett år och jag också för Norrbottens räkning. Men vad är det för någonting? Kan du berätta kort vad det innebär? Ja, jag ska försöka. Ja. Jag kommer upp med liksom penna och papper för det är ofta så jag arbetar också med datorn naturligtvis. Men det känns som trevligt med penna och papper för att ta reda på saker. Och ett processstöd tar reda på hur projekt och företag har det i sin organisation. Många frågor försöker ringa in jämställdhetsläget. Och efter det så brukar jag beskriva att ja, men jag vill gärna vara ett stödhjul som hänger med ett tag. Och sen, ni vet hur det är. Har ni lärt er att cykla? Ja, det börjar vara vår. Cyklarna ska fram. Man ser de här lite mindre människorna ska lära sig cykla. Och så har man två stödhjul. Och det har ju vi tillsammans då fixat. Och ni sitter på cykeln. Och efter en tid så är ni ganska duktiga på att cykla, så då kan man plocka bort de där stödhjulen. Ett processstöd i den här skepnaden skulle jag säga är som ett stödhjul. Precis. Är det någon särskild typ av insatser som du under det här året har sett att ja, men det här har nog varit kanske det mest efterfrågade från projekt eller från företag? Dels så har ju, framförallt tänker jag, projekten har varit positiva till att få det här stödet, precis som hördes här tidigare att i ansökningssammanhang så kan man behöva hjälp redan i den fasen. Men där har ju både du och jag, Ulrika, varit noga med att vi skriver ju inte ansökningar. Alltså så generösa är vi ju inte. Även om det kanske skulle vara lukrativt, jag vet inte. Men vi bidrar ju gärna med synpunkter, tips, idéer, kommentarer. Det tycker jag att jag har fått göra ganska mycket av. Lite mindre kanske så där handfast operativt i projekten. Men mycket dialog. Och det vi kanske i någon skrivning kallar liksom enskild handledning, det har som landat i det. Och det tycker jag är positivt. När det gäller företagen är min bild i Västerbotten i alla fall att det kanske var lite mer knepigt att komma in. Alltså sådär. Och som någon tidigare talare pratade om så vill vi gärna att jämställdhet ska vara en del i affärerna. Om ett företag inte har träffat mig tidigare så är det ju inte jätteenkelt att bara öppna förändringsdörren och släppa in en vilt främmande person som hävdar att jämställdhet är en jättebra affärsidé. Så det handlar om att bygga ett förtroende där i större utsträckning, är min uppfattning. Men de företag jag har besökt har också uppskattat den här, om vi kallar det då, coachning eller enskild handledning. Få sitta och prata och reflektera kring vad har jämställdhet för betydelse i just mitt sammanhang, som Malin poängterar här senast. Nu har jag också fått frågan om en checklista, men alltså, nej, det är ju därför det är så viktigt med penna och papper att ringa in det som är aktuellt för just det där projektet eller det här företaget. Är det någon typ av insatser som du skulle önska ha efterfrågats mer? Ja, jag skulle nog önska lite mer det här som ni poängterar, Adopticum, alltså det här strategiska, att men nu måste vi ju tänka till. Och även om ni har tänkt till en gång och så visar att resultatet blev ju inte som ni hade tänkt, så måste man ju som ta den vända till. Och det är klart, alla korta, alltså ett år är ganska kort som du och jag jobbar, att man hinner nästan inte riktigt med det. Om man dels ska etablera lite kunskap först så att säga. Men jag önskar ju att man lite mer direkt ser det som ett strategiskt arbete och håll i det på ett annat sätt. Alltså känna ett ägarskap, att ja, men jämställdhetsfrågan, den är också en del av det här projektet eller företaget, likväl som att vi är vana att tänka på ja, men hur förhåller vi oss till budget och sådär. Det är ju ingen som skulle driva ett projekt och säga att det är inte så noga vad vi har för budget. Men man kan fortfarande lite grann känna att ja, det med jämställdhet, vi kanske inte prioriterar det så högt ännu. Så lite mer strategiskt. Och jag tänker också en reflektion som jag har gjort, är att jämställdhet, det är ju väldigt lätt att vi hamnar i att bara räkna huvuden. Är det en erfarenhet som du delar också, att det är där någonstans vi börjar och att det blir lätt att ta på? Ja, absolut. Och det vore ju så himla enkelt om det gick att sätta ihop fem kvinnor och fem män i en styrelse eller en annan grupp och så utkom det jämställdhet. Men det är ju inte så. Och det är ju verkligen däremot så att det går jättebra att jobba med jämställdhet i enkönade miljöer. Så egentligen vill jag ju gärna, alltså det här är ju sådär att säga, men jag säger det i alla fall, att egentligen är ju inte den här jämställdhetsplanen eller policyn det jag är mest intresserad av när jag kommer ut och träffar projekt och företag, utan jag vill ju höra berättelsen om projektet, dess bakgrund, dess ambition, dess mål, och likadant med företaget. För då
är det ju lättare sen att skriva en plan utifrån det än att skriva planen först och så försöka foga in den där fyrkantiga kuben i det runda hål. Alltså det blir som jättebesvärligt om man startar från fel håll. Men ja, det är fortfarande många som gärna vill räkna. Men med lite kunskapsdusch om jämställdhet så går det ganska fort över. Mm, just det. Precis. Och du och jag har arbetat med de här frågorna väldigt länge och upptäcker ju vissa frågeställningar som tenderar att återkomma, som finns liksom som en röd tråd. Och jag ska bjuda upp Anton Holmström på scenen igen. Och så tänker jag att ni ska föra ett samtal kring vilka frågeställningar är det som dyker upp och vad är det som kan väckas och hur kan vi hantera det? Så jag vill lämna ordet till er och scenen. Tusen tack. Hej Anton. Tack. Ja, snart kanske. Nu. Jo, nu. Bra, då är du med. Ja. Vi tänkte ju lägga upp det här så här att vi liksom surrar på här framme om det vi båda har upplevt vara ganska vanliga frågor och reflektioner egentligen kring temat jämställdhet. Framförallt kanske inom företag men också projekt tämligen allmänt. Jag ska samtidigt klicka på den här. För att rätt vad det är så kommer vi bjuda in er också till samtal och där är det enklare för er om frågan står bakom mig. Vi ska byta till den där. Jaha, vi har varit inne på det här lite grann här under dagen. Finns det tid för jämställdhet? Eller finns det ett alternativ? Går det att låta bli kan man ju fundera på. Alltså när är rätt tid för jämställdhet? Och Anton, när vi pratar ihop oss inför det här eventet, får vi väl kalla det, konferensen, då upptäckte vi att vi har haft lite olika ingångar eller så där, synsätt på jämställdhetsfrågan. Där jag jättemycket fokuserar på verksamhet och verksamhetsutveckling och tycker själv att jag jobbar för att förebygga problem. Och du... Precis. Jag tänker ju andra vägen. Ja. I princip där det står där problemet har uppstått. Det är där HR-avdelningen oftast kommer in i form av chefer som vill ha stöd och så vidare. Och det här är ju rätt intressant, tänker jag, att det finns ju inga rätt eller fel att komma in i jämställdhetsfrågan. Men man kan faktiskt angripa den från lite olika håll beroende på vilken roll du har i din organisation. Sådär. En annan vanlig kommentar som jag som processstöd och kanske Ulrika också har mött av är att när vi kommer då farande med jämställdhetsfrågan så blir det nästan som en motfråga. Ja, men ska vi bara jobba med jämställdhet? Ska vi inte också jobba med mångfald? Är tiden mer rätt för mångfald? Och finns det tid att jobba med mångfald men inte med jämställdhet? Det är lite hårklyverier. Men det jag brukar svara är i alla fall att det brukar vara smart att börja jobba med jämställdhet. Att fokusera på kön och sen expandera arbetssättet och träna sig in i ytterligare perspektiv, etnicitet eller ålder eller vad det kan vara. Hur var det hos dig Anton på Martinsons? Hur var det med den här diskussionen jämställdhet och mångfald? Vi tänkte ju precis så, att lära oss krypa med att fokusera på jämställdhetsfrågan för att sen ta mångfaldsfrågan också. Det är ett måste i form av att Martinsons ska hitta personal. Mm. Jag skulle vilja ladda ut en fråga till publiken, bara helt kort. Kommer ni ihåg när eller hur du blev uppmärksam på frågor om jämställdhet och mångfald? Ni kan bara sitta vid borden en minut. Liksom. Kom du ihåg när det där liksom landade hos dig? Hur blev du uppmärksam på frågor om jämställdhet och mångfald? Kanske. Thank you.
Ja, underbart är kort. Då var tiden ute för den här diskussionen. Var det svårt för er att komma på exakt när det här ögonblicket skedde? Det kan ju vara det. Men ibland är det lite bra att påminna sig om att men, egentligen är ute efter så här. Vart ligger min drivkraft? Alltså vad var det jag kom på? Alltså, vad var, det som, var det någon händelse eller var det bara tidens nötning på något vis? Eller var det en trend? Eller var det kanske MeToo som väckte ditt intresse, din eventuella ilska och din eventuella förändringspotential också naturligtvis i kring de här frågorna? Det kan vara bra att påminna sig emellanåt. Ett lyssnande öra. Några har varit inne på det tidigare, att jämställdhet är ju någonting som behöver stötas och blötas och reflekteras. Men det är ju ganska tråkigt att ha en monolog i kring frågan. Anton, har du upplevt någon gång i företaget att du har pratat för döva öron? Ja, det Asch. Kan jag absolut säga. Alltså, hur märker man det? Ja, lite grann om man saknar en mottagare egentligen. Som det går in här och ut på andra sidan i princip. Det är väl, jag har försökt att tänka att det inte var allt för kritiskt i en sån medarbetare då, utan mer försöka backa och sen upplysa, lite utbilda. Ja, men precis, för att ibland kan det ju finnas en rädsla. När vi som processstöd kommer ut så kan det ju finnas en föreställning om att vi ska leta fel i organisationen, i projektet eller företaget. Det är ju sällan vi har det, alltså det ingår inte i vårt uppdrag så, utan vi letar ju möjligheter såklart. Alltså det som fungerar bra i organisationen går utmärkt att förstärka säkert med ett jämställdhetsperspektiv. Och det gjorde ju ni med de här lärgrupperna som ni redan hade. Vi hade ju ett arbetssätt där som vi kunde integrera i det här, eller använda det här arbetet i. Så på så sätt var det bra. Och det hade jag ju aldrig fått veta om jag inte hade fråga. Så det var därför jag kom ut med papper och penna och gjorde ett antal intervjuer. Så jag är gärna i rollen som processstöd, det här lyssnande örat. Jag lyssnar och så försöker jag vara också en katalysator, så att säga, eller ett filter med jämställdhetsperspektivet då. Och bygga på det som redan är bra. För ibland kan man ju uppleva att jag får det här icke-lyssnandet på grund av rädsla. Att oj, nu kommer jämställdhetspolisen i sämsta fall. Så är det inte alls. Det är väldigt annorlunda. Det handlar ju om att öka kunskapen och öka möjligheterna för den vi träffar naturligtvis. Så jämställdhet menar vi som processer ändå är ett förhållningssätt som kräver uppmärksamhet. Det är ju jättetråkigt att prata med någon som uppenbart inte lyssnar. Så då får man ju hitta på något knep, för att det här är ju så avancerat så det går ju inte att sova sig igenom en jämställdhetsutbildning. Och det som var en styrka, tänker jag, hos er på Martinsons, det är att alla 38 ledare precis har varit med. Ja, och det var ju det mål vi hade, att det här ska det bli en förändring i det här, så då ska det finnas genomsyra alla ledare. Så det har ju varit många lyssnande öron och det betyder att det blir en styrka i organisationen. Och dessutom är det ju svårt att hävda att det där har vi aldrig hört. För att det är många som har hört det. Och att gruppen är ju tillsammans liksom, och kan hjälpa varandra i det här arbetet också. Mandat, det känner ni igen, för det har tagits upp här under dagen. Och det handlar ju om ledarskapet och ägarskapet för frågan så att säga. Dels så kan det ju handla om vem som har makten att bestämma om och i sådana fall vilken del av en verksamhet som ska genomlysas med ett jämställdhetsperspektiv och vad som i sådana fall ska liksom komma ut av det om man har för avsikt att hantera resultatet. Jag tror det var Sandra som var inne på det redan inledningsvis, att så som de också arbetar, att man kollar av, men är ni redo att göra en förändring då? Anton, hur funkar det här inledningsvis hos er? För att nu har jag nästan glömt bort. Jag blir så här, när du visar tidslinjen så kände jag att jag var bra. Den där kanske jag kan få. Alltså, är det här som har hänt? Ja. Har det någon gång varit oklart vad det gäller mandatet hos er? Vem som äger frågan så att säga och driver den? Innan vi drog igång det här skulle jag väl säga det, att
Det var lite det klassiska att det är någonting som en HR-funktion eller en sidofunktion driver på. Men idag så sätts målen av koncernledningen och ska följas upp där också. Så mandaten kommer ju därifrån. HR fick uppdrag att verkställa. Hur ser det ut hos er? Ta igen en minut eller två vid borden. Alltså, vem leder jämställdhetsarbetet i din verksamhet? Ligger det på högsta ort eller är det någon annanstans? Funkar det bra eller hur ser det ut? Bara en snabb reflektion, för ibland behöver ju upp på banan igen. Vem leder jämställdhetsarbetet i din verksamhet, projekt eller företag eller annat? Ja, vad duktiga ni är på att diskutera. Och jag tycker också om att jag ser lite så här gester vid borden. Man blir så här upprymd och börjar fäkta med armarna. Tack för er energi. Jättebra. Det är en spännande fråga. Och jag tänker, jag skrev ner det jag tog med mig från filmen som visades. Där Sara Nilsson, som tidigare var verksam som processstöd i Norrbotten, kopplat till företag, hon hade ju gjort den, eller kanske inte gjort filmen, men hon medverkade i filmen. Och då sa ju ett av företagen så här. En vd sa, i ett företag gör de anställda aldrig bättre än sin ledning. Och det är nog rätt sant. Det som kan uppstå är ju att medarbetare, liksom som du Anton som är engagerad, du kan ju liksom springa före ledningen. Vad händer då? Ja, då kan det bli så att man kanske får stanna en stund och vänta in eller visa vägen lite grann. Men så är det väl när man har mer tid och engagemang och kanske kunskap i en fråga, så kan det gå lite snabbt ibland. Tänker att en erfarenhet som processet också är att det är viktigt med takten på något vis. Alltså att det går jämnt takt, att ledningen och medarbetarna hänger ihop. Alltså informationen som går ut, att ledarna måste ju naturligtvis vara liksom ett halvt steg före, men att det ska kännas kalibrerat. För annars blir det ett glapp. Och det kan bli jätteknepigt. Om antingen ledningen är så oerhört mycket före och har svårt att kommunicera ut jämställdhetsarbetet, eller om medarbetarna blir superentusiastiska, är på den här typen av konferenser, kommer hem och vill göra förändring. Och chef, vd, ledare, projektledare är inte riktigt med. Så det är viktigt att hålla tempot där, att det är ganska så likt. Ja. Förmåga och mod att kritiskt granska sin egen verksamhet, det har vi också varit inne på. Anton, du står ju bakom det här citatet. Självgodhet är en stor fiende till förändring. Vill du förklara det? Det är ju något jag hört någon annan säga. Jaha, men du sa det åt mig. Jag sa det åt dig. Vad menar du då? Nej, men det är väl så att just att känna sig för bra, för trygg, för säker och luta sig bak på gränsen till självgod. Då kan man bli ifrånsprungen. Det sker troligtvis ingen utveckling, förändring där. Det är lite för bra, kanske man tror. Så att just det där att våga liksom kritiskt granska organisationen funkar även på ett individperspektiv. Alltså det låter ju klokt, jag håller liksom med, men har du något knep? Alltså hur kommer vi förbi det här vardagsfiltret på något sätt och kan skanna verksamheten utifrån ett jämställdhetsperspektiv? Alltså medvetet, hur vet vi att vi är hemmablinda? Ja, några har väl varit här just att de här klassiska, att vi har inga problem här, och det har alla organisationer. Martinsson som sagt är drygt 400 pers. Vi har haft x antal ärenden. Och det, alla organisationer har utmaningar. Mm. Tidigare under dagen så var det också samtal om att ja, men alla upplever inte samma sak. Vi som jobbar med jämställdhetsfrågor eller som leder en verksamhet behöver träna upp en förmåga, tror jag, att ställa sig i någon annans skor. För om vi är i den där orkanens öga där det är ganska bekvämt, så är det ju svårt att se att alla har inte samma privilegier som jag. Så det kan ju faktiskt vara ett medskick, tänker jag, som är rätt användbart i jämställdhetsarbetet. För det handlar ju om att identifiera de där normerna då och välja. Göra skillnad eller fortsätta som förut. Och vi vet ju kanske hur det går när vi fortsätter som förut.
då blir det ett känt resultat. Och det som ofta är utmanande i ett jämställdhetsarbete, det är att vi inte riktigt vet vad resultatet liksom mynnar ut i. För det är så avhängigt processen. Och den styr vi ju själva. Det är ju vi som medverkar i den. Så det är faktiskt relevant. Och det var också någon som nämnde begreppen självrannsakan och självreflektion. En kollega som jag jobbar mycket med brukar säga det att nu måste vi reflektera. Alltså typ gör en halvhalt eller till och med en hel halt och reflektera. Vad har vi varit med om? Vad ska vi vara med om? Och så vidare. Och ta sig den tiden. För det kommer ofta mycket gott ur den. Hur många tar sig tid att reflektera? Ni vet, slutet av arbetsdagen, början av arbetsdagen, mitten. Gör ni det? Ja, jättebra. Skriv ner några ord. Alltså det är inte tokigt. Och särskilt när man ska träna in ett nytt område, så kan man ju faktiskt på arbetsdagens mitt eller slut eller början bestämma sig för att nu ska jag koppla på jämställdhetsblicken några timmar. För man blir ganska trött. Har ni varit med om det? Man kan bli trött när man ska ta sig an ett nytt fält. Och ge hjärnet liksom en stund och se vad det ger. Och sen på sikt så kommer ni aldrig att kunna ta av de där jämställdhetsglasögonen. Då läser ni tidningen och så blir ni upprörda kanske över, men vad är det här för bilder, vad är det här för text, vad är det här för biofilm, vad är det här för reklam, vad säger du åt mig och så vidare. Känner ni igen det? Då har ni kommit liksom en bit på vägen. Men det är bra med reflektion. Ja, vi har ju redan fått svar på den här frågan på ett sätt. Det finns inga quick fix, men ändå. Jag tänker att som processstöd så är det ju också vanligt förekommande i projekt och företag att i ett första skede så är det ju jättefint om jag kan leverera snabba lösningar. Man är inte jätteintresserad av de här strukturförändrande insatserna. Anton, alltså, skulle du kunna beskriva, alltså, förutom de här forumen och så där som redan finns, liksom, vad tror du är Martinssons styrkor för att hålla i det här arbetet nu då? Då tänker jag direkt linarbetet som jag sa jobbar med i 7-8 år. Har börjat rulla, tuffa på, och även vårt systematiska arbetsmiljöarbete. Systematik är ändå ett fint nyckelord här. Alltså att få in det i det som samman säger, en naturlig del av verksamheten. Det ska inte vara något som ligger liksom på sidan, utan det ska vara med på agendan. Mm. Jag kan ju känna lite grann, nu har vi kommit en bit på vägen där på Martinsson, men från början så var det ju ändå lite så där att jämställdhet verkar bra, vi är lite osäkra, ska vi ändå inte bygga en liten stuga åt jämställdheten här ute, alltså på gårdsplanen i Byggselium, så kunde jag ju ha fått en lekstuga vilken dag som helst, alltså, och varit där i, så att säga. För att mitt gott om trä också. Gott om trä, ja, men alltså, jag tänkte det, här kan man ju bygga, alltså jag tror att vissa stunder så har det önskats att kan du inte ha bader ut ändå, för att ett tidigt förslag från oss som processstöd, vi ritade ju upp alltså det vi kallade ett lakan. Alltså vi gjorde liksom flera rader med, ja, men projektverksamheter inuti Martinsson så att säga, som skulle komma att påverkas av jämställdhetsarbetet. Det var kommunikation, det var sälj, det var marknadsföring, det var rekrytering, jättemånga delar. Och då upplevde jag och Maria, min kompis då, i det sammanhanget att det blev obekvämt. Alltså var det verkligen så att jämställdhet skulle in i allt? Ändå. Men vi löste ju det. Och du, Anton, sa ju i ditt föredrag tidigare att lite fint formulerat så sa ju du att jag och Maria fick skruva lite i materialet. Och det fick vi göra för att det blev en halvhalt. För det var som inte riktigt färdigt, moget. Använda, för ni använde fingertoppskänslan där. Ja. Nej, det skrämde väl lite till en början när man ser liksom hur det blir för omfattande kanske för en oinvigd, för stort. Så då anpassar nivån så att det är genomförbart. Ja, och där reflekterade jag och Maria och kände att, och jag tror att Ulrika kan skriva under på det, att alltså hur blev nu det här med våran profession och självkänsla? Vi hade en idé, nu måste vi lite grann, ja, skruva i materialet. Är det bra eller är det dåligt? Men Anton, det är ju jättebra att du säger det. För att då tror vi fortfarande att det handlar om fingertoppskänsla. Att nej, vi kan inte trycka på just nu så här fort. Vi får hitta en annan väg eller vi får vänta lite grann. Men inte för länge.
Så det är mycket det handlar om också, tajmingen på ett vis. Det finns tid för jämställdhet, men det kanske inte går att braka på riktigt hur som helst. Vi måste vänta in ibland. Hur skulle ni, som ändå har energi i det här rummet, beskriva eventuella insatser som gjorts eller planeras i din verksamhet? Är de hållbara över tid eller är de lite mer av karaktären? Nu checkar vi av det här. Ni får vara hur ärliga ni vill eller hitta på någon story. Men ni förstår vad jag menar. Alltså, hur många insatser har ni varit med om som ni ändå som har genomfört bara för att sätta en bock i kanten? Och vilka känner ni? Ja, men det här håller över tid. Och varför har ni då valt det ena eller det andra? Det är ju ganska svåra frågor, men alltså, det är ändå eftermiddag. Så nu har ni lärt er hela dagen. 2 minuter, varsågoda. Ja, det är ju lite som att bita sig i svansen, för det här var ju ett försök till quick fix, naturligtvis. Några minuter har ni fått för att fundera på hur det ser ut. Och det är nog bra att göra det ibland också, så man hinner löpa tanken ut. Är det ett quick fix eller är det något som kommer att förändra en struktur? Och då kan ni ju med fördel när ni går härifrån plocka med er den här förändringsrutan som Malin pratade om tidigare. För det är jätteviktigt i jämställdhetsarbetet precis att få kläm på att ja, men det vi gör nu då i jämställdhetens namn, förändrar det strukturer eller flyter bara ovanpå? Kan vi pricka in det så vi liksom får kläm på vilken effekt det ger? För det är vi ju rätt intresserade av. Eller hur? En del omställningar blir inte riktigt på djupet. Och när det gäller företag så handlar det ju, som Anton har pratat om tidigare, mycket om kulturen. Du berättade att det är lite olika kulturer i de olika kontoren som är på ett antal geografiska platser i Västerbotten. Och det är klart det är en utmaning, men det gäller ju för det första att få syn på den där kulturen. Och på vilket sätt den kan vara positiv i första hand för jämställdhet. Men sen kan det ju också handla om att dra ner på jargong, språkbruk och så vidare. Hur har ni egentligen gjort, Anton? Kan du säga några ord om det där med kulturen? Jag tänkte på den seriestrippen som vi använde i jobbet. Den kom sig ju som av en kultur, kan man säga. Precis. Du tänkte den där bilden med truck, ja, precis. Bilden där. Jag vet inte om ni hann uppfatta den. Det var ju det här med seriestrippar och så var det ett exempel med en truckförare där. Det är väl en ganska klassisk bild av det som är inom fordonssidan på Martinsons i alla fall. En sån jargong som har funnits. Så det var ett naturligt ämne att ta upp och det gav hög igenkänningsfaktor. Om man uttrycker sig så. Så det var ett underlag att få upp det på bordet och börja diskutera kring det. Mm. Och från början så kanske vi ändå som processled upplevde att ja, men vad är problemet? Varför laga någonting som inte är trasigt ändå? För att skämta måste vi få göra, precis som flera andra talare har sagt, att ja, men det finns ändå en risk att uppfattas som att nu blir det en våtfilt över allting. Det blir svårt att prata till och med för att alla blir som nervösa. Men så är det ju inte. Däremot gäller det att uppmärksamma det här att ja, men hur uppfattas det av tredje person? Hur uppfattas det av mig när jag kommer och hälsa på? Och så vidare. Nu blev det mörkt, men det gör ingenting. Så att det är faktiskt ett tips att försöka snappa upp små situationer. De behöver ju inte vara liksom helt faktabaserade, för det ska ju inte vara så att det hängs ut någon person. Men de kan vara i närheten av en situation. För det är viktigt, tror vi, att känna igen sig. Att, ja, men det är min verksamhet det handlar om. Det är det företag jag jobbar på. Så att det inte blir för långt ifrån, så att säga. Även om man såklart ska ha en viss omvärldsspaning. Så vi tyckte att det fungerar rätt väl, faktiskt. Ja, nästa generation löser väl det här med jämställdheten. Så vi kan ju packa ihop och gå hem, ta semester. Vi har gjort våra 10 år i jämställdhetens tecken, så nu får någon annan ta över. Nej, jag raljerar ju lite, men det är ganska vanligt att mötas av just det här. Att ja, men nästa generation, de är väl som redan jämställda, så på 10 år
då är det jämställt. Men det är ju inte så. Agneta Stark visar ju alltså statistik att ja, men förändringarna sker ju liksom inte bara så här automatiskt, utan det är ju snarare att vi fortsätter, precis som vi alltid har gjort, att ha en könssegregerad utbildningssektor och en könssegregerad arbetsmarknad. Och det är ju besvärligt såklart, för att ansvaret ligger fortfarande på oss då. Det är svårt att säga åt, hur gamla är dina barn, Anton? Ja, 1, 6 och 7. Ja, ska de ta ansvar för den här jämställdhetsfrågan, tänkte du? Du lägger dig knät på 6-åringen, va? Varsågod. Ja, precis. De ska cykla direkt utan stödhjul. Ja, exakt. Alltså, det är inte rimligt. Och det är ju på ett vis lite jobbigt att förstå, men så är det ju för barn och på arbetsplatser att medarbetare gör som chefen, ledaren gör. Lite mindre som den säger. Ungarna gör likadant på något vis. Så att det här ansvaret kan vi inte avhända oss, hur gärna vi än vill. Eller vill vi det? Det är väl frågan. Summa summarum, vi behöver fortsätta det här jämställdhetsarbetet och vara en förebild på ett aktivt sätt. För det var ju det där med självgodheten, att den kan ju stå i vägen för utveckling. Att en gång i tiden var ju Sverige världens mest jämställda land. Och nu ligger vi på en fjärde plats. Och det kanske till viss del beror på att vi tar många saker för givet. Så att det är bara att fortsätta, helt enkelt. Och den sista frågan som jag har tänkt bolla ut till er, och sen antecknar jag svaren, är ju, alltså på vilket sätt kan du idag agera förebild i din verksamhet så att utvecklingen går i jämställd riktning? Vad gör du på dagen eller imorgon när du kom på jobbet? Kanske har du redan kommit på något som du kan dela med dig av till dina grannar. Ta 2 minuter och fundera på vilket sätt du kan agera förebild i din verksamhet. Tack för era samtal. Jag och Anton står här uppe och har lyssnande öron. Men vi kan ju inte riktigt exakt höra allt vad ni säger. Men jag undrar ändå om någon bara helt kort skulle vilja delge något. Törs ni det? På vilket sätt kan du agera förebild? Alltså det kan ju vara något enkelt. Det är så bra med tips, tänker jag, men jag förstår att det är lite knepigt att dela med sig så här. Ni får ta det på er arbetsplats. Jag hoppas i alla fall att ni har fått med er lite tips här runt borden. Avslutningsvis så tycker jag att det var väldigt bra liknelse som Sandra hade, det här med E4 och skogsstigen. Att avvika lite grann från att ha bråttom på sin väg, vart man nu är på väg. Att ta sig tid för lite reflektion, självreflektion, välja den där skogsstigen och ge sig den på att ta sig över de där stenarna, stubbarna och allt vad som nu är i skogen. Men kanske också göra så som Agneta Stark sa, lukta på vårvintern. Och lukta när ni kommer hem. Och varför inte också på er arbetsplats? Hur luktar jämställdhet? Jag vet inte, men ni kanske vet. Ja, Anton, har du något ytterligare tillägg? Har du funderat något mer på det här med förebild? Vad kännetecknar en förebild? Oj. Ja. Ja, en bra sådan kanske. Ja, helst. Ja. Att leva som man lär. Har man en värdegrund i ett företag? Att verkligen vara den trogen. Och våga utveckla den. Och det där är egentligen i vardagen, ska man väl säga också. Det är ju varenda beslut vi tar varje dag som egentligen ska genomsyra värdegrunden ska synas i en verksamhet. Då. Det tycker jag var himla bra. Så vi slutar där och tackar för oss och skickar med just det där med jämställd vardag. Det är något att sträva efter. I projekt och företag. Tusen tack!